Vi är väldigt stolta, tack, att få dela ut det här priset. Och här för att dela ut priset kommer kvinnan som kan tala med drakar, Nanna Blondell. Bäbben! Tack så mycket. Evin Ahmad! Tack till alla här. Låt oss festa. På Dakova. Tack alla. Det finns egentligen bara två sorters män i den här kategorin. Män som vet hur man klär sig och straighta män. Årets är Omar Rudberg. Omar kunde inte vara här ikväll, så därför skickar han oss. Det här priset betyder hur mycket som helst. Årets hederspris går till Angelo de Silveira. Tack så mycket.